Ja, nej, det var skönt. Det var skönt. Det var en hektisk vecka, så jag kände att jag började landa lite idag och känns lite bättre idag, och skönt att komma in och kunna få en vinst på första matchen. Jag skulle inte säga att det var pirrigt. Som sagt, det är mycket som händer när man blir tradad, du vet, man bort från familjen, man vet inte vad som... Det tar ett par dagar att lugna ner sig lite, så tyckte att jag landade rätt bra innan matchen. Och ja, den här ishallen är riktigt rolig att spela i, den är väldigt högljudd, och nej, det var skönt. Efter ungefär 10 minuter så kändes det som att vi började komma in lite bättre. Det är en tvärvändning i situationen för dig. Nu är det ett lag som kan gå långt. Toppas en division, kan gå långt i playoff jämfört med Chicago-läget. Det gör det väl med... Det här laget är ett riktigt bra lag som börjar spela riktigt bra de senaste månaden, och det är kul att få vara med på det och se hur man kan hjälpa till, men det är svårt att säga det om Chicago också. Jag tyckte att när jag fick börja spela där i Chicago och vi började vinna, så vi var en poäng utanför slutspelsplats, och sen blev det som det blev, men det var kul att jag visste ungefär att jag skulle bli trader, och jag är väldigt glad att jag blev till det här laget. Vet du vad som hände på slutet i Chicago? Jag såg vad du hade sagt till tidningen här i Vegas tidigare. Har du fått någon förklaring av ledningen i Chicago? Eller? Nej, inte direkt. Alltså, de har ju sina egna planer, långsiktiga planer. Och, det blir bara ganska konstigt för att de tog in mig för att de ville gå till slutspel. Och sen när jag väl äntligen fick börja spela och vann en massa matcher och vi var precis i slutspel, och då slutade de spela med. Mm. Och jag hörde inte så mycket från dem, och sen blev man tradad, så då har man sina funderingar. Mm.